Det är lördag morgon. Och vi ska ta oss runt 30 km Trailvasa idag. Det blir en gemensam övning var för sig, kan man säga. För att vi kommer inte att hålla hand när vi springer. Eller någon kommer att springa, ja, det är Anna. Och jag kommer att försöka ta mig runt på bästa möjliga sätt. Därför så laddar vi nu med lite frukost här. Det är så här havregrynsgröt med stekta äpplen, kaffe och vad det kan vara. Nu är det varmt bakom. Det är varmt bakom. Klockan är 7:50 och vi ska gå härifrån om 50 minuter. Det är som de som har sprungit i 3 timmar redan. Precis, våra tältgrannar här, de har sprungit i 3 timmar redan. För de springer 9 milen. Det ska inte vi göra. Vi ska springa 3 mil. Jag har sovit jätteroligt. Jag har faktiskt haft någon typ av resfeber, kan man säga. Det är någon som har håsat upp det här så att man ska vara alldeles nervös och inte bara göra det. Ja, men det är väl upplägget ungefär. Frukost på det. Eller? Frukost på det. Mm. Korva på sig de här jävla byxorna är ingen kul lek. Men nu är de på. Fan. Men då är vi på bussen. Ja, då är vi snart klart. Ska åka ända till Oxberg. Och starta. Om några timmar. Det blir god tid. Bussen kommer att komma fram typ 2 timmar innan start. Eller något. Det får 2 minuter tar det väl aldrig. Ja. Över en timme kommer vi att vänta där. Men det blir väl okej. Nej. Jag vet inte. Jaha. Då är vi framme på Stora Heden. Vi... Hur känner du det? Folk har satt sina taggar på fötterna med lite olika färger. Det vita bandet inåt eller det svarta bandet inåt. Har du förstått vilket som är det? Nej, men det här är ju bra. Ja, hon var nervös. Hon var det. Har du fått lite sollotion? Ja. Perfekt. Ja, perfekt faktiskt. Det är så gott. Visst är det? Men nu ska vi smörja. Ska jag smörja dig? Nej, jag tar på. Hur mycket? 229. 229 spänn. Ja. Så får man ta när man är slarv. Det var otur. Oj. Oj. Kanske jag skulle ha lite på öronsnibbarna ändå då. Dra en på nostippen också. Och kanske liksom på... Bara där, precis. Mitt på kalasbjud. Men ska du inte ha den här? Kan jag ha den? Eller ska du ta den här? Då får du gå under dubbeln. Ja, men det kanske är bra. Men du får inte knäppa säkerhetsnålarna i... I skinnet? Nej, nej, men inte i... Ryggsäck. Jag så vet jag att du inte bara kan dra rakt. Ja, om du ska ta det bättre. Mm. Det är väldigt ovanligt moment in life. Har du hakat nämligen på någon? Nej.
Välkommen till Trailvasan 30. Här kommer nu viktig information för dig som deltar. Det är viktigt att du använder arrangörens transporter för överdragskläder och ombyte för att de ska finnas vid målet när du kommer fram. Borde du inte fylla på med mera människor här, tycker man? Hur känns det då? Men som det brukar. Vad betyder det? Nej, men att jag är lite taggad, men lite så här pirrig. Gärlar i magen? Ja. Är du pepp? Jag är pepp, jag är taggad. Men jag är pirrig. Ja. Det brukar jag vara. Det känns som det ska, typ. Ja. Ja, men jo, men det känns ganska bra, tror jag. Känns som vanligt när jag ska springa lopp. Jag är pepp. Det ska bli fin promenad till Mora. Lite fundersam på vad det är som ska kännas. Någonstans borde det ju kännas efter 3 mil eller innan 3 mil. Är det ryggen, är det fötterna, är det knäna, är det flåset, är det musklerna? Ja, vi får se. Jag ser fram emot pannkakorna i Eldris, eller vad det? Högberg. Pannkakor i Högberg. Eller vad det nu blir för någonting. Bullar, kanske. Mycket, mycket välkomna. Den här timmen kommer vi bjuda lite på infospottar och vi kommer också ha en uppvärmning kvart i. Så kvart i så vill jag ha alla löpare, alla ni som är här, inne här i startfållan. Och då måste man gå via start längre bort bakom det vita fältet. Välkommen till Trailvasan 30. Här kommer nu viktig information för dig som deltar. Ska du göra det klart? Nummerlappen. Blir bra? Nummerlappar. Nu kör vi. Alla, nu kör vi. Stenhårt. Va? Nu har ingen löpare gått i mål i dagens tävlingar, men det är er tur att starta. Snälla, gå till starthållan, kliv in där bakom sidan och sen bakom det vita fältet där man kan få sista sakerna om man har glömt. Ja, men hur kommer en väderrapport här då? Det är fint väder. Tycker jag. Ändå. Det är fint väder. Det är bra löparväder. Riktigt bra löparväder. Det fryser lite i början. Ja. Jag ska som hemma. Han var där här. Klokt. Hej, du var här. Nu går jag. Eller jag står här nu. Okej. Okay. Men hej då, vi ses imorgon. Först inte imorgon, vänner. Vi ses. Ja. Går du? Någon skulle in i sin bubbla. Säger inte vem, men jag är inne i min bubbla. Och det är start om 3 minuter. Klockan är redo. Vad går det nu? Nu kör vi!
Så jag säger morgon här då. Okej. Ja, då tar jag springer ett tag. Ja. Snart. Första backen. Och går typ alla. Men det blir varma. 2 kilometer kommer vi till Oxberg. Eller en. Det blir dricka. Man blir omsprungen av en annan. Som har sprungit 7 kilometer när de kom. Svil. När de kom hit. Vi har just börjat. Det funkar bra. Folk. Skog. Jag kan tro att jag är sist, men det är jag inte. Jag är typ först. Säger du, ses vi i Mora eller? Ja. Ja, lycka till. Håll fart. Här. Sportdryck och vatten. Sportdryck och vatten. Det vill jag ha. Jag har gjort 3,8 kilometer på 3,85 på 32,5 minuter. Här var det vatten. Tack. Sugen på dopp, men det blev inget. Ja, vad är vi nu? 4,8. Snart. Stannade och sträckte lite på vanorna. Det är lite surt i dem just. Men jag kan slå ner på tempot. Då kommer det bli bättre. Framåt. Tummen upp. Mycket bra jobbat. Härligt. Fantastiskt. Uppmuntring är alltid kul. Nu har vi gjort en timme. 6,9 kilometer. Lite mindre än jag trodde faktiskt. Men det är okej. Fikat lite också. Jag druckit vatten och stretchat. Uppe. 9 nu. 21 kilometer kvar. Känns görbart. Jag behöver knyta om mina skor. Vilken är matsocker? Ja. Och vilken är det socker i då? Den är sportdryck. Den är socker i. Härligt. Hej Melvin. Tack. Och vatten.
Vatten. Källvatten från Mora, jag har det. Tack. Everybody. Nu kommer de som springer 90 och jag som springer går 30. Här är Hökberg. Lite kolhydrater och fett och socker och sånt, protein. Det är ju toppen av resan här strax efter. Tack. Han kom för. Helena. Kan du hälla på mycket igen så bara så tar jag lite ett par fler. Tack snälla. Håller du ihop eller? Ja. Så länge. Hör då? Ja, så där. Lite trött i vaderna framförallt. Det finns massage att få där borta. Om man vill. Nej, jag vet inte. Jag ska byta strumpor i alla fall och ta lite rast. Ladda lite batterier. Få tillbaka lite flås. Jag tror det lönar sig. Jag tror min tid 4.30 håller på att spricka. Så målet är väl nu snarare under 5 timmar. Det borde jag greja. Om det inte händer något. Ja, det här är alltså en... En tunnbröd med något på en äckla vasaluppsbulle, en pannkaka och Coca-Cola från lokalt bryggeri. Det är på toa bara. Jag vet inte om man börjar med pannkaka kan. Vinka till snogen, så precis i spåret på... Måste jag hämta med mat? Ja, men där har gått där gjort vänstersänget. Har det varit en sup på? Gud, så gott. Jag kunde se. Nu ja, strumpor blir det. Nej, ja. Jag har bara bakom. Fuktigt i skorna. Och glider lite. Och sen... Det blir ju två fläskigt, men det kommer inte att ta. Så, nya skor. Ska jag hämta lite mer dricka. Någon bulle att ta med. Sen drar vi iväg. Och sen behöver jag nog kissa. Nu börjar det bli kall också. Fan. Ja, ja, vi kör. Ja, det var Hökberg. Det blev en tunnbrödsklämma. Det blev en vasaloppsbulle. Det blev en pannkaka med sylt. Coca-Cola. Buljong. Och sportdryck. Nu fryser jag lite. Hoppas allt är okej. Eller att det är för mycket blodsockerfall på gång. Det märker vi. Nu är det folk. Ja, det här är backen ut för Hökberg. Det är brant. Vad känns i benen och knäna? Heldvis 9 mera bullar. 18 till Mora. Nu har vi gjort 12. Ja, precis enligt min klocka också. Det är bra. 3 kvar, så jag blir halvvägs. Så kan man tänka.
Nu är vi uppe i 13,28. Och jag har en knöl i höger vad som stökar. Den är inte skön. Se om jag kan lösa upp den på något sätt. Hitta någon vänlig själ som kan knåda till den. Det är lite sportdryck i alla fall. Nu är det mer än halvväg. 15,4. Och jag känner mig faktiskt lite mör. Jag känner lite sån här energidropp. Här och där i kroppen och i vaden så är det en kula. Men finns någon som gör 92 också. De springer som gazeller här efter 70. Så ja. Det är olika. Här kommer det lite skön svalkblask. Så var jag. Det var ju roligare än så blir det inte. Jag hade ju från början som mål att göra det här under 4:30. Kommer det inte bli. Det är bra. För jag känner på mig att jag kommer att bli tvångsanmäld nästa år också. Och då kanske man har en realistisk tid att förbättra. Om jag gör det nästa år igen, jag vet inte. Vi får se. Känns väl rätt okej nu, men det är ju ändå 13,5 kvar. Det är inte så mycket. Det ska gå. Det kommer nog gå saktare på slutet. Ibland måste man stanna och tappa av vätska också. Kan inte bara fylla på. Svårt att veta om det här blir bra eller inte. Jag har en vätskekontroll till med sportdryck och vatten. Det har vi gjort. 18 drygt. 12 kvar. Börjar liksom se målet, men känns rätt hårt i kroppen just. Och inte helt motiverad heller. Så, får se. Det råder en viss diskrepans mellan mätningarna. Min klocka säger att det är 19,3 kilometer passerat, men där ser jag att det är 11 kilometer kvar. Så vi får väl se. Vilket som är sanningen. Jag har i alla fall, det är tufft nu. Jag ska inte klaga för mycket, men det är rätt jobbigt. Känns som jag har gått kort på energi och liksom salte lite grann. Jag har lite så här nervkänningar i kroppen. Och låren har domnat helt. Men det är en annan historia. Då närmar vi oss Eldris. Eldris. Då är det bara 9 kilometer kvar. Och ytterligare en som han är Martin Lange. Placering 240 i 3:24. 3:30. Coca-Cola. Gurka. Kasta med gurken också. Och bulle. Ja. Sitter jag här längre nu i Eldris, så är det risk att motivationen sjunker så långt så att jag bryter. För jag tycker inte det känns så kul längre just. Jag har ingen känsla i mina lår, det är lite jobbigt.
Jag har ganska ont i hälsenorna och jag har små kulor eller små bristningar i vaderna. Gnäll, jag vet. Det finns någon som har kommit hit och gjort 8 mil. Jag har gjort 2. Det är larvigt. Men nu ska vi vi kör de där sista 9. Sen är det bra. Om det inte framgår med övertygande tydlighet så är det Vasaloppet och då kan man få blåbärssoppa. Det fick jag nu. Se om det var det jag behövde. För att få tillbaka krafterna. Känns inte helt hundra ska jag säga just nu. Men vi testar. Och bilen och Anna är 2,4 mm före. Det är ju en bit. Är de lätt sadistiska dagen att ställa sig vid uppförsbacken? Kom igen här nu, det går ju jättebra det här. Ja, hur fan. Det är ju uppförbacken till och med. Ja, tack. Ja, det är bra jobbat. Gnället fortsätter lite grann. Jag har fått skavsår på vänster lilltå. Känner ingenting i mina lårmuskler. Det var förvånande. Att den lilla grejen skulle kicka in nu. Så det är läskigt för benen svarar inte riktigt som de ska. Men nu är det bara 7 kilometer kvar. Det ska man ta. Kommer jag någon sån där 9-milare här. De har jag alltså gjort drygt, om jag säger 8,5 nu. Trötta, lite stirr i blicken, en del pratar lite konstigt. Jag kan bara inbilla mig hur de känner, det är inte bara att de har sprungit 3 gånger så långt som jag. De har sprungit hittills 4 gånger så långt som jag. Och typ i alla fall. Och sen ja, det är långt. Börja 5 i morse. Ja, nu går vi ner mot Mora. Lite reklam på det kanske. Avsaltning, avfettning, ja tack. Det var sista kontrollen med godis, hallonsaft, vatten och en liten falukorvsmacka blev det. Gud vad gott. Ska jag orka de sista 4,5 kilometerna igen. Det är ont nu. Ska jag ta vad jag har ont? Ryggen. Hälsenorna. Vaderna. Ena knät. Båda låren. Ena lilltån. Ja. Det är nog det. Och ganska taskigt med ork. Jag går och funderar på hur mycket mina krafter ska räcka till att få emot folkets jubel. Om jag ska krypa. Hej! Ha. Bra jobbat Martin, kom igen! Sista 3 eller något va? Och så plötsligt vet man inte om det liksom bara jag i spåret eller? Jag är så sist så att ja, men det kommer det kanske en bakom precis. Det är alltid något. Nu är det 2,5 kvar. Typ.
Ja, det är lärorikt med såna här resor. Jag visste inte att man kunde bli så negativ åt något som man var så bestämd att genomföra. Jag visste inte riktigt att det kunde göra så ont. Lite ont skulle jag göra, men det här var faktiskt onödigt. Nu har jag lärt mig igen att det är bara att köra på. Så kommer det gå. Jag kommer att komma i mål. Och det var bara 3 mil. Men ändå. Nu kör vi sista. Där var en bro. Och en liten backe. Sen är det slutspurt och raksträcka. Sista kilometern var ju sjukt lång. Mycket längre än sannolikt. Här är ju upploppet. Det går inte. Är det så? Att det är ett speciellt släkte liksom? Ja, visst. Nej, kan du se att det är ett speciellt släkte? Ja, perfekt. Först så ser vi om vi orkar hela vägen in i mål härifrån. Det kan vi hålla med om att... om man testar så, då är det ett bra sätt att börja prova på här. Vi har en fantastisk arena här. Och då blir man tråkig om någon på slutet såklart. Jag har testat den här arenan. Och det här gör ont precis överallt. Och sådana. Och så har vi då Ultra 90. Stafettlag också. Och sen Ultra 90. Anton Andervinge som... inte bara har gjort 190 nu utan även gjort en trippel här under året. Grattis till dig, tänker jag. Ja, jobbat Martin. Vi har även fått målgång som Värnen ur Ultra 90. Johanna Stanov också Ultra 90 löpenska. Alla de här kan gå. Jag har fått en medalj. Så. Och det var okej. Det var ju värt det. Där stoppade jag klockan också, men jag klarade det. Nej. Jag klarade det under 4 vad det nu var. Jag glömde. Under 5 timmar. Klarade jag det. Note to self. Var lite bättre tränad. Väg lite mindre. Fästa skorna innan. Med de här strumporna du ska använda. Investera i lite gel och sådana grejer. För att överleva. Sånt. Ja, så. Har vi supporterklubben här? Och kranskulla också. Ja. Gud och sånt. Tack. Tack. Hur länge många dagar har du väntat då? Jag var sämre än förra året. Nå, härliga blåsor. Jaha. Riktigt härliga. Vet du vad som finns, Anna? Jag vet inte hur du känner i kropp och sådär med energier, men det finns en Resorb ombord. Mår du lite illa, eller? Ja. Det här är nog det värsta jag vet med sådana här kläder. Det är att ta av dem. Ja, det är så korvigt och man ska vika sig dubbel och så ska de här jävla byxorna över de här förbannade vaderna och då böjer man benen så man får kramp i dem så här dags på dagen.
Men då borde du ta en sån där recover bar ändå. Även om du ligger energitorsk. Åt du ingen mat alltså? Ja, men inga pannkakor, ingen korvmacka. Hur fan ska jag få över den här byxan runt över min fot? Hon luktar ju nyponros i alla fall. Vad fick du för tid? 4.38, 4.37 och jag fick, jag vet inte, men 4.55 ungefär. Men då fick du gå mycket alltså. Ja, men hörru. Var vi bra då? Ja, det var vi. Nu ska jag duscha. Jag längtar till dusch. Ja. Men för att bli varm. Jag ska också duscha. Jag frös faktiskt på ett ställe. Ja, jag frös också. Men det var... Jag konstaterade att det var ju inte för att jag hade för lite kläder. Mm. Det var ju för att jag fick energidipp. Det var för långt mellan frukost och start. Ja. Det var det. Alltså man skulle haft något mer att trycka i sig på vägen. Och jag hade ju gels. Ja, det har jag tagit. Ja. Jag har tagit mina gels. Ja. Men alltså man skulle behövt någon riktig mat att stå sig på. Ja. Inte bara liksom sockerdricka. För att hallonsaften var fan godast tror jag. Ja. Buljong drack jag. Vatten drack jag. Cola drack jag. Sportdryck drack jag. Kaffe fick, hittade inte jag. Det fanns kaffe men det vill jag inte ha. Det kommer jag ihåg. Det tog jag förra året. Ja. Ja, ja. De har gjort det. Det är check på den för min del. Jag ska inte säga att det är så här revansch utkrävs. Jag måste ha provis. Vi får se. Ta klänningen bara.